tummen bakom halsen och sätt ner pekfingret, som även kallas första fingret, på D-strängen. Och knäpp med fingret på D-strängen, då har du tonen E. Och släpp pekfingret. Då har vi D. Och sätt ner pekfingret. Tänk även på att handen ska vara som ett paraply ovanför strängen och tryck ner pekfingret med en klo och ha armen lite ut från kroppen så att inte armen är för tätt in till kroppen, utan där har cellisterna sitt fågelbo.